Jag är ny elev i klassen. Välkommen. En del av er känner John redan. Och han har några problem med att fatta hur vi pysslar med här. Kim och Inger rör sig i en nöd tillsammans. Älskar den här. Men varför gjorde du det? Jag har fått in en namnlista från elevkåren. De vill att John byter skola. Jag kände inget.